Välkomna ska ni vara till biblioteket i Rebeturöd, Och idag blir det filmtime, Det blir Triangle of Sadness, regi Ruben Östlund. Alltså en svensk film kan man säga. Välkommen kära kollega. Ja, välkommen, välkommen. The Triangle of Sadness är också, som de berättar i filmen, det här området mellan ögonbrynen. Ja. Som kan bli rynket och jävligt, vilket är dåligt om man är fotomodell till exempel. Det, det, ju, ja, det finns ju en liten en nyans av det där begreppet, eh, vad det härstammar av, om du har sett det. Eh, va, vem, vem säger så här, vem kallar det Triangle of Sadness? I filmen? Nej, vad va kommer begreppet från, från början, vad det har att göra med? Har du tagit reda på det? Det har jag tagit reda på. Jag tänker mig någon sån här modig kille, är det Dior eller någon? Det är en plastikoperationsterm. Det är de som vill ha det som att det skulle vara någonting du vet, negativt helt enkelt. Så att annars så kallas det ju bekymmersrynka eller skrattrynka. Alltså det har ju en massa andra sådana termer, även på engelska. Men... Du gav ju något latinskt namn, Cabella ja. eller sånt där. Ja, precis. Jag kommer inte ihåg det, vad det var nu. Men... Eh... Det, det, det här specifika termen kommer från plastikkirurgin. Så det kan man ju tänka sig att det finns en nyans där av... Han vill ha sagt någonting med, med termen, så att säga. Ja, men tanke på vad han vill ha sagt med resten av filmen, som jag ser det, så absolut. Ja, ja, det, är ju, det, är, det här är ju då frågan om en tredelad historia. Eh, i, eller tredelad i så att det är tre berättelser som hänger samman. Alltså, eller kapitel är det ju snarast egentligen. Eh, som hänger samman. Ja, det är ju samma person. Ja, ja, det är samma... Precis. Uh, och uh, i en ganska lång film, den är två och... Vad är den? 2,50-2,30. Ja, 25 jag. Ja, yeah, den är en lång film i alla fall, så det, det är gott, oh, om, okay. uh, gott om story. Och uh, det är... Uh, det, vi får, det finns väl huvudrollspersoner kan man säga i det här unga paret som vi först möter på i första avsnittet som är på restaurang och ska äta, eller har ätit middag och så är det dags för notan. Det är där det börjar. Eller det börjar inte, det gör det ju inte. Det börjar faktiskt på en mode shoot. Där han pojkvännen syns och han är där och ska väljas ut eller inte bli vald till att bli fotomodell. Ja, det går omkring någon journalist och försöker i få folk i grupp och visa skillnad mellan H&M. då ska man det och Balenciaga, då ska man se ner på folk. Precis. Det är ja. En väldigt udda teaterföreställning i Så är det ju. Alltså, absolut. Det, börj det börjar liksom tidigt med någon slags klasskrig och fortsätter genom hela filmen skulle jag säga. Ja. Ja men det är ju alltså det, är det han är känd för. Det ju, finns ju ingenting att snacka om att Ruben Östlund är känd för eh, politisk satir, eh, humor, eh. Alltså på, med en ganska egen touch. Alltså han är ju inte... Det är inte så att han är, Ibland är han jättetydlig, ibland är han väldigt otydlig. Med hans små... Ja, den här filmen var nog väldigt tydlig. Jag menar, minst till exempel, utan att spoila, det är en ganska ny film. Scenen ja. med granaten var ju ganska övertydlig. Ironi eller vad ja, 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 ja. Alltså det... Är det ja, och, och det är ju så jag menar. Jag, jag har på känn att Ruben Östlund, utan att känna honom, jag har läst en massa recensioner här nu bara för att se vad folk tycker. Och det är väldigt spridda skurar. Han har ju blivit, vad kan jag säga så här med. Eh, filmvärlden älskar Ruben Östlund. Han, är ju, han blir alltid nominerad och han vinner allting. Typ. Alltså, mm. med, jag menar, det här är Guldpalmsvinnare, precis som även tidigare film från honom. Så att det är ju det finaste priset som finns egentligen. Eh, om man inte tycker att... Oscar om jag får ska säga fina. någonting som kommer att ge mig upprörda åsikter, så tycker jag inte varför. Det är en ganska, det är en ganska övertydlig historia. Jag vet inte om man... Ja, men jag tror att poängen är att folk uppfattar det här. Det är det jag fick aldrig berätta klart. Poängen är att folk <laughs> eh, eh, uppfattar nog honom på ett sätt som han inte nödvändigtvis menar. Jag är ganska säker på att han har mer glimt i ögat och humor än vad eh, än vad gemene man tror. Det är inte så att han vill nödvändigtvis göra en jätteavancerad intellektuell analys. För när man läser invändningarna så är det precis det folk brukar gnälla om. Att Åh, det här är så plumpt och det här är så osubtilt och det här är så... Ja men, vem har sagt att det ska vara subtilt och, och liksom... Det är inte nödvändigtvis... Vem har påstått att det ska vara så? Ja, ja, men man, kan inte, man kan ju inte ge en guldpalm förstår du väl. Då blir det fina folket ledsen om det inte är subtilt. Så, så det ligger säkert någon, vad kan man säga, bias i det. Det går inte att låta han vinna. Alltså måste det vara kompensiv. Är det en fördom du ja. En fördom mot folk som delar ut guldpalmen? Jo, absolut. absolut. Ja. Det står jag för. Står jag för. <laughs> ja, jag tänker mig att de, de skulle inte dela ut guldpalmen till barnen i Bullerbyn om man säger så. Nej, men de skulle kunna göra det till en film som de bara finner underhållande. Det är fullt möjligt. Det är möjligt. Det är, möjligt. Eh, alltså, menar, är det det, Jag det... Som, ja, som... är jag Ja, så kan det ju vara. Mycket, alltså, mycket du dyroni. kanske förutsätter att, att, att man är en viss typ av politisk läggning så måste man ha vissa typer av beteende för sig. Alltså, inte man... politisk läggning, men däremot estetisk. Om man delar ut Guldpalmen så har man väl ändå en... Inte den typ står men en viss syn på konst, om man säger så. Har jag fel? Ja, men du menar att humor, komedier, kan inte vinna Guldpalm? Ja, uppenbarligen kan de det, men jag, ja. ah, jag vet det är det du hänger upp dig på, att det är en komedi och att du kan inte förstå hur den kan... Nej, men jag menar att uh, du säger att de som trashar filmen tänker att uh, den kan inte vinna vunnit Guldpalm om det är en komedi. Alltså måste det vara någonting annat än en komedi. Så jag tänker ingenting, det är ett Guldpalm bäst ni vill, men jag tänker bara att det finns en... en, en, en att de har lite i meningar. Ja. Ja, ja, ja. Det, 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 absolut så kan det ju vara. Jag vet, vi har inget belägg för det. Men... Nej, men belägg behöver vi sällan i podden. Så det... <laughs> men eh, eh, som jag uppfattade uppfattat det då så tyckte du inte om det här. Filmen, jo, Ja. Jag, ja? Jag, jag säger bara att jag förstår inte varför. Ja, men det känns liksom inte som... Jag tänker guldpalmen så tänker jag sån här Hon grät i mars, en timmars film om franska inbördeskriget. Eller, ja, ja, men du, jag 19. tror inte att det är det. Gängse idag faktiskt, om du tittar på vinnarna. Han har vunnit med två filmer, Guldpalmen. Okay. Ja men filmen i sig var det bra, det var en, jag skulle ja. säga att det var en... Eh, kanske inte jätterolig, men en, en ganska... En, en lättsam liten eh, parodi på klassamhället och influenser. Ja. Nästan lite, vad heter det? När de är på ön där så blir det lite... Vad ska man säga, vad heter den här boken? Eh, Flugornas herre. Ja, det blir lite Flugornas herre light där, tycker jag. Det var inte ja. Ja men där finns det är ju, det är ju, det handlar ju på ön uppenbar, alltså, vi kan ju, vi kan ju spoila historien lite grann, det är svårt att prata om en film utan att spoila. Så att, ja. det är ju så enkelt att eh, de här unga paret som vi pratade om i början, de åker senare iväg på en kryssning och på denna kryssningen så är de ju i sällskap med idel väldigt, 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 väldigt rika människor med väldigt ja, mycket en, rikt beteende en, kan man säga. En rysk, en rysk man som det, är det skit som man säger, han är ja. en, han blev skitrik så att säga. Ja. <laughs> Och hade han? Hundratusentals grisar och sånt. Så ja. Han började, han alltså, skit. Och en IT-miljardär och, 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 och så då de här trophy-wives som följer med detta. Ja, ja. Ja, ja alla Wives är väl lite Trophy, även om Jaja, ja. Karls fru, blir lite... Hon, hon är nästan den enda mänskliga... Vem? Bland, bland fruskapet. Vem jo, så jag, jag, jag tycker att hon är den mest mänskliga. Vem? Mest är, ja. ja. Karls fru, hon är en av huvudpersonerna. Ja. Ja. Jag, jag, hon känns sårbar och riktig och, och inser, inser sitt usla men fortsätter med ändå och så vidare. Ja. Sen har vi ju hon som sitter i rullstol och bara kan säga Indem-volken bland ja. Hon hade en stroke. Någon skrev på internet att det var fan fascinerande i paraplyser att se en människa säga Indem-volken på 700 olika vis. Jag håller med. Hon ja. var, var väldigt duktig på det. det, var, det alltså, jag, jag uppskattade jättemycket den grejen. Alltså, att det var sån här helt konstig detalj men väldigt Kul alltså. Mm. Och det är ju det jag tycker med den här filmen överallt, när det gäller humorn i den så är det mycket distraktioner. Det är så här många curveballs det är många, alltså udda saker. Det är inte, jag tycker inte det är förutsägbar humor alls, utan den är väldigt så... Nej, inte förutsägbar, men det är kanske inte är världens roligaste. Nej, nej, det är inga supergags. Jag, jag, jag är det ska det i och för sig att jag skrattar högt åt när toaletten exploderar i en bajsfontän, men det är för att jag är barnslig. Ja, alltså absolut, <laughs> absolut. Och, eh, så. Ja, och så, så kan vi då, då berätta så mycket att, att eh, båten, eh, den, den helt enkelt går ju under i en storm. Nej, den, den blir kidnappad av pirater som slänger Ja, länge precis. Under, under, precis. För där är ju en storm först. Så är det ju. Ja, sen, kom, sen kommer piraterna ja, och ex exploderar mm. ett par som man kan tycka förtjänar det. Hållet, kan vi se, beroende på politiska hänvisningar. Ja. ja, det går ut för Anders med den här piratbordstigningen. Äh, äh, den verkar inte ha lyckats alls. Utan det verkar bara att... Jag vet inte hur de började, för att de spräng åt. Alltså en granat skulle ju inte spränga typ, Nej, men... den bort i men, vem kastar dem? De... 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 Om man kastar ombord en granat ombord på en båt, alltså risken är ju att den detonerar någon annan sak som bränslet. Eller ja, det någonting måste, jag sånt. tänkte det var en jävla ja, ja. granat. Eller så måste de ha alltså råkat sprängt motorrummet. För som det, är, är ju, det är ju så, det smäller först en liten granat, pang säger och så mm. hör man plumset av... Eh, jag behöver inte så mycket. Men, eh, och så vidare. Och, och sen så exploderar resten av båten verkligen. Ja, det är också... Ja, Alltså det är... Ja, också... En alltså, sån, här, det är sån här kärnvapenexplosion i miniatyr. Ja, ja. Komma och Helt fantastiskt. Så har vi då ett gäng som överlever och det här gänget hamnar på en öde ö och då sker det den stora då politiska kommentaren i form av att då är, är de ganska värdelösa alla de här rika knösarna på att överleva på den här ön. Medans, mm. medans en, en ur besättningen, en opportunist där visar att men jag kan ju allt det här med att överleva mycket bättre än vad ni kan så nu måste ni lyda mig. Det är ju liksom poängen. Med... Ja, ut toalettstäderskan, hon fick verkligen sådana här vad ska man säga, klassmässigt lägsta eller man kan tänka sig. Ja. Nu är jag kapten, look at me. Ja, hon tar ju väldigt snabbt över kommandot ganska despotiskt. Alltså, mm. Så det finns ju inte så att, det är inte så att hon framställs som någon direkt. Det kan man ju inte gärna påstå. Hon är ju ganska Nej, egoistisk man, i sina... Ja, man kan omtiden. se henne som en kommentar på vad som brukar hända med kommunister, eller vad heter det, Arb arbetarrevolutioner. Ja. Det börjar bra, men sen blir det... Hon utnyttjar ju bland annat Karl som sexslav och hon... Ja. Alltså vodkar. det är helt sjukt! Alltså absolut så. Eh, och så hela. Ja, nej, så det är ju, det är ju egentligen i detta. Eh, alltså ja, skulle jag det, säga som en, som en ska man säga, politisk kommentar om att eh, kommunism är bättre än kapitalismen men något, så är det väl helt okej. Helt ja, men den visar ju också enorma brister i vad som sker i den kommunistiska revolutionen. Alltså han är ju ganska rolig, med med att han också just låter en kapten på, eh, spela av Woody ja, Harrelson för övrigt, ja, ja. sitta och vara superkommunist och raljera över detta och dricka på sin, alltså, det är väldigt rolig, alltså karaktär, Woody Harrelson som spelar. Eh. Ja, han, precis, han, han, han säger det, han är en världskommunist kommunist när han sitter där super... Alltså, Han jag, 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 alltså jag, jag, jag jag tog för mycket för att vara en bra kommunist. Men ja, och... Han liksom fortsätter, ja. att om rika människor. Ja, ja, och just den här duellen i citat som man har med den här eh, rysk, ryske eh, skithandlaren. Eh, där de citerar, han tar högergrejer och den andra tar vänster grejer. och så, så ska de då bara se vilka som har finurliga snört. Och jag tycker det är en schyssta grej med det att det är oftast på den nivån intellektuellt som de här diskussionerna förs. Det är ju verkligen bara, alltså du vet, catchiga citat, catchiga saker eh, där man citerar Reagan eh, mot eh, Marx och så vidare. Och det, ja... Alltså det är ganska förenklat. Alltså det är det, det är det som är min uppfattning av hela. Att Ruben Östlund vill nog gärna visa att saker och ting är betydligt mer komplicerat än att man bara kan reducera det till enkla... Alltså... Ja, jag menar, när, när kaptenen sitter och säger över Intercom att ni är rika usla människor på båten som inte betalar skatt. Så får vi samtidigt följa rika människor som håller på att skita och kräka ner sig på grund av ett litet misshäpp i köket. Så det blir ja. liksom en förmänskligande av ja, de han klagar, tycker jag. Ja, precis. När jag tittade på filmen så var inte det här överhuvudtaget det som var min stående grej. Någonting av detta här, utan jag tyckte att jag förväntade mig att det skulle vara en politisk satir, lite grann och sådana saker och det, och det var det ju. Men det som genomsyrade för mig från nästan början, inte helt i slutet, den lugnar ner sig på slutet, det är en obekväm känsla. Och det är inte att det är något fel, utan jag har ganska mycket på känn att, att han gör detta medvetet, jävlas lite grann med tittaren. att han sätter oss i sociala jobbiga situationer hela tiden där det är lite jobbigt. Det är lite småjobbigt hela tiden. Det är inte intensivt jobbigt, men det blir aldrig ojobbigt. Det är hela tiden jobbigt. I alla lägen där de sitter och samtalar om notan till de sitter och pratar om någonting så är det hela tiden lite jobbigt. Det är aldrig skönt. Det är alltid besvärligt. Jag kan gå med, kan gå med på att det är spänt, med mig gör det inte så mycket. Jag tyckte mest det var en massa onödiga det kan vara, då ska jag vilja påstå att du inte uppfattar det. Det är så enkelt. För jag är ganska säker på att det är så. Att det är en, eh, jag tar ju inte den här, det är ju inte en åsikt, utan det är en extremt tydlig känsla jag har av att jag blir placerad... Men på att jag inte uppfattar <laughs> okay. Ja, jag tror att du uppfattar det faktiskt. Jag tror att det är så. Jag tror inte att du uppfattar den här eh, obekvämhets, sociala obekvämhetskänslan. Jag uppfattar att, här. att folk skulle kunna tycka det är bekvämt, jag känner mig inte så obekväm själv. Nej, nej. Det är ju som att alla det. skrattar inte åt skämt heller. Så det är inte så, men det är ju fortfarande ett skämt man kan ju inte... vad Är det inte ett skämt om en människa skriver en vits, nu har gjort en vits, och sen så skrattar inte en i publiken, är det då inte ett skämt? Jo, det är det fortfarande. Det betyder inte att det är roligt skämt. Jag skulle säga att humor är subjektivt. Det är lite som om ett skämt ramlade i skogen och ingen hör det, var det då ett skämt? Ja, men om du har intentionen att göra en sak... Det betyder inte att ett skämt... Nej, men varför avgör du om det är det? Som det är jag som gör allt. Jaha. Allt som kommer in i mitt huvud avgör jag. <laughs> men du kan inte objektivt säga att någon har försökt göra ett skämt även om du tyckte det var roligt? Försökt göra ett skämt, ja. Men jag ja. skulle inte kalla det ett skämt ändå. Det finns en Så det måste vara kul för att du skulle kalla det ett skämt? Annars skulle jag kalla det försökt skämt, om du Ja. jag håller inte alls med. Jag, jag anser att, men... jag anser att det, oavsett hur jag uppfattar en sak så kan en person ha en intention med det. Nu ska jag göra någonting läskigt, nu ska jag göra någonting roligt, nu ska jag göra någonting läskigt. Ja, någon ja. ja, Och det är jag, fortfarande jag, jag, en så sån jag... sak. Det är inte min upplevelse av det som, som avgör om det är det eller är, utan det är bara om jag tycker det är bra eller är. Alltså huruvida gjorde han det bra, gjorde han det dåligt? När han... Men i det här fallet så vet du inte om han avsåg det till att börja med. Det är bara det som du avser. Då blir ja, men jag är ganska säker på det. är det du på... som bestämmer om det tog, så. <laughs> ja, men jag, jag, jag det tror det inte, jag att inte den är påhittad av mig i den saken. Jag är ganska säker på att han medvetet vill skapa en obekväm stämning hela tiden. Det är det som gör att ja, man kan, inte jag då i alla fall, kunde släppa taget om att titta. Därför att det blev hela tiden, det var obekväma, jag vidhåller att jag har rätt, det är obekväma situationer, inte minst i början, fruktansvärt när de jobbat när de sitter och eh, på den här restaurangen. Och det är alltid spänt läge, där är inte bra stämning överhuvudtaget mellan dem. Och sen så bryter hon igenom och ska skratta och sen så eh, och sen är det inte roligt, sen är det kul igen. Det är aldrig avslappnat socialt mellan dem. Så att, eh, ja. Ja, även om du vill bestämma att du har rätt. <laughs> jag, jag kan ju inte gärna sitta och säga att du har rätt när jag upplevde det, att det var så. Det är som om jag, om, om jag ser att människor ja men den här människan har gjort en vits och jag skrattar åt den. Då kvittar, ja, det nej, var, jag säger... då kvittar det vad en annan människa säger i min närvaro. Huruvida, nej det var inte roligt. Jag har inte tyst, det var ju fortfarande vitt så jag skrattade åt den. Jag upplevde som att han har skapat en obekväm stämning här och jag uppfattade den. Yes, och yes, den, yes. Den, den, den träffade spot on på mig, den obekväma stämningen. Eh, Men vad tyckte du då om scenen när alla börjar utsöndra vätskor och alla Att det är fortfarande samma sociala jobbiga, det är det sociala jag pratar om. Det är en socialt jobbig stämning hela tiden i, i, från början till slut. Ingen är bekväm, ingen trivs, ingen mår bra. Alltså jag ser aldrig att en människa i hela filmen är avslappnad. Och jag kan inte tänka mig att det är meningen att det ska vara avslappnat. Ta, så, ta hur, hur man beter sig när man boostar sitt, eh, där i, i början, besättningen ska, nu ska vi ha ja, sån här ja, men... kickgrej och det är åh oh, nu det, mår vi bra, nu mår vi bra. Det är ingen av dem som mår bra, allihopa tycker det är fruktansvärt. Ja, det var ju en rik kvinna som ville att alla skulle bada i besättningen. Ja, jag tyckte ja. inte det var socialt pinsamt. Jag tyckte bara att det var dumt i Men Jag tycker liksom inte... Jag förstår att man tycker så, men... Ja. Där, jag, där träffade den, den sociala kommentaren mer, mer. Ja, den är jättetydlig också. Absolut. Det, det, alltså det är inte så att det här är två separata grejer för mig. utan jag anser att Det här är den röda tråden för mig. Det är att han knyter samman de flesta av de här sakerna hela tiden. Men att Det är väldigt obekvämt. Det är, inte, det är ingen trevlig... Det är ingen trevlighet. Och just att det här är precis som man... Hur ska jag kunna jämföra det med? Jo, godis. Nu ska jag komma med en konstig liknelse här. Godis. Ja, ja. Om du har godis så är det i regel ofta sött. Eller hur? Alltså mm. sött godis jo. är så. Ja. Men vad gör man ibland med, med godis? Jo, man har också lite salt i chokladen. Lite salt på kolan. Lite salt. Sådana här saker. Därför att det blir någon sån här extra effekt av det. Smakmässigt. Jag ja, ja. uppfattar det sociala obekvämliga grejen som en sån här sak hela tiden som han har en komedi, en satir och sen så saltar han det hela tiden jobbigt socialt i den. Ja, du köra, du eh, för att så här, det så här är det på. aldrig, eller rätt sagt, så här kan det ju vara socialt i verkliga livet. Men de skildrar det jäkligt sällan på film utan oftast är människor mycket tydligare. Här är en glad människa, här är en arg människa. Nu är det glatt, nu är det, nu är det positivt, nu är det negativt, nu är det sorgligt. Du vet, det är mycket mer sådär eh, paketerat tydligt. Eh, ja. Alltså sociala situationer. Inte hur folk nu finns mår, men de sociala situationerna kan vara... Så. I den här filmen upplevde jag att här ville han göra det lite... Han hade skevat det lite. En sån här, vad ska man säga, om man justerar reglaget på en spak lite grann, lite snett. Han hade dratt det lite snett hela tiden. Vilket var väldigt fascinerande för mig. Alltså jag har aldrig upplevt detta i en film någonsin tidigare. Det är därför jag är så säker på att det här måste vara medvetet. Alltså jag ser så mycket film. Så att någon gång borde jag stött på det innan. Eh, men nej, då jag fan att, nu har jag inte. har inte sett någonting av Ruben Österlind. Det är att han gör så här alltid. Det kanske är hans estetik. Att han, gör, att han sätter en konstig, jobbig stämning. Som eh, inte är jättetydlig. Det är inte det jag menar. Men du vet, den växte i mitt huvud den här tiden. Bara för att jag kunde inte låta bli att inte se den. När jag lade märke till den så, så släppte den inte för mig. Utan ens, det är inte förrän på slutet, när, det börjar, när de börjar... Folk liksom du vet, släpper garden lite grann på ön. Så brukar, så, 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 så som att stämningen också blir mindre besvärlig för mig. Jag kan svårt förklara det, men ja. Nej, jag förstår men Jag säger inte att du har fel. Jag säger Nej. bara att du, du har en åsikt. <laughs> ja, det är klart en åsikt. <laughs> ja, men för att ta en helt annan sak. Mm. Ja. Som jag tyckte var intressant, men mycket liten detalj. Men såg du att när de låg på soldäcket där i början av kryssningen, vårt huvudpar. Mm. Då läste Carney fråga en bok han har på magen, Odysseus. Det tyckte jag var väldigt vad kan man säga, ja, förutsägande. Det missade jag. Den Häftigt. Ja, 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 ja. Nej men alltså du har säkert rätt i det du säger. Nej men alltså, jag ser inte det som någonting som ändrar någonting Men jag, jag är... Det är någonting att han bara vill salta stämningen hela tiden. I början när jag såg det så tyckte jag det var... Jag hade väldigt svårt att se filmen. Jag vill i princip nästan stänga av. Jag känner mig så, det är ungefär som samma typ av känsla man får när man, eller inte man, men man kan få av att lyssna på Hassan eller dolda kameran eller sådana saker. En obekväm... skämskudde känsla Inte lika mm. distinkt skäms, utan det är mer att det, det är det spektrat av känsla som ligger där i en obekvämhetskänsla, mm. I det hela. Och det är ju väldigt tydligt att Folk är ju väldigt over the top hela tiden i filmen, om du tittar på hur de är. Det är ju inte så att någon är... är ingen är ju subtil. Nej. Utan det finns ju någonting där som gör att det hela tiden... Det känns lite som en konstig dröm, filmen, stundtals. Och du tittar på hur... Där det kräks och det kaskadkräks och det, det... sprider sig vidare och folk ligger och glider runt i sina kräk, det gungar och sånt. Det är väldigt bisarrt. Det är väldigt... slängt. Det slutar ja, men... vara realistiskt. Dra dig till minnes vad som hände uppe i Boden där det faktiskt kaskadkratis. Ja. i ett hotell i typ Jag kan tänka mig att det du vet, det här när hon ligger och glider runt på toaletten. jag, jag håller fast i toaletten. Det är, alltså, det är så, så absurt så att <sklåder> någonstans där var det Nej. crescendo för mig. Med det den jag, jag, med, jag, jag upplevde inte samma sak. Med, uh, jag hade inte samma obehagskänslor, men däremot så Nej. tänkte jag, jag som tycker om att åka båt, varför gör jag det? Det är bara dumt det är bara att åker båt. Det stormar Jag håller på. <sklåder> Det är jag är min det helt enkelt. Jag håller med. Lust nej, men den, den här, man blir inte sugen på att åka på kryssning när man ser den här. Utan man undrar i Nä. varför. Man är lite grann ja, så, men... nej jag menar. Om man ska sitta och solbada hela dagen då kan man vilja på en strand. Ja. Men, ja, men som alltså, sagt, den är ju inte subtil i sin samhällskritik. Jag menar, anledningen till att alla morilla mm. illa beror ju på mycket den här idiotin av att de kommenderar besättningen till att bada och sen så står mat och blir dåligt. Alltså, Ja, ju... de fortsätter ju kommendera. Eller för hon, eh, något slags arbetsledare på företaget, på, på båten, när den fortfarande ja. inte sjönk. Ja. Försökte ju kommendera hon, Abigail, hotellstäderskan, när de hade hamnat i, i, i apornas rike. Ja, precis. Ska du kunna Skuggorna flugans här, förlåt. Ja. Men det, det slår ju bara ut, så att säga. för hon tar ju breakfasten hon har fångat med bara händerna och säger I am the captain now. Liksom. Bläckfisken ja. är min. Eller, mycket av bläckfisken är min. Ja, men precis. I den här världen så kan hon så att säga flexa och det är framförallt ingen som kan straffa henne från att flexa. Det är ju det som är den stora detaljen. Ja, alltså de... Jo, de hade kunnat slå henne, men då hade de... Ja, men, då, äta... jo, men det så... vet hon ju om att de inte kan, för då dör de. Mm. och så, Hon vet ju om att de inte är dumma i huvudet, men hon vet, hon vet ju om att de är fullständigt hjälplösa utan henne. Mm. Det märker hon ju ganska på Och det är fascinerande är att ingen av dem Ingen av dem tänker tanken, jag kanske ska lära mig hur jag gör de här grejerna. Så Nej, jag, kan... jag tänkte exakt detsamma, varför frågar ja. de inte? Hur, hur fångar man bläckfisk med händerna? Det är, hade varit jag tycker att hon... Ja, ja. Förbjuder hon dem att följa med? Kan det vara så? Att hon... Ja, äh... Hon samtidigt. visar inte hur hon gör när hon faktiskt fångar. Så därför vet de inte hur man gör. Ja, det är alltså en jag... som frågar, men jag misstänker att hon hade säkert... Om vi tänker lite längre bort mot slutet av filmen, så hon vill behålla sin makt. Man säger så. Ja Ja, hon... gud ja. Slutet ska vi kanske inte spoila helt, men där är ju så... en... hon, hade, hon ja. hade nog varit tveksam och sagt Nej, nej, sitt vid elden, så fångar jag fisken. Ja. Jag vet, det är svårt, svårt att säga, men, men hennes karaktär blir en sån här klassisk uh, Fidel Castor typ liksom, jag har makten, nu jävlar. Ska ja, på, precis. Och, Ja. ja, alltså om storingen och detaljer kan vi kommentera hur mycket som helst. Och rent hantverksmässigt tycker jag är väldigt, den är ganska snygg stundtals. Alltså, den, alltså stilen påminner estetiskt lite grann om Roy Andersson. Alltså du vet stilla scener där kameran inte rör sig så mycket. Mm. Att, han har, att han har många sådana scener, sådana här väldigt lugna scener med mycket, mycket stilla kameror som ramar in. Jag tycker allting glänser, jag vet inte om ja. det är en bra sak eller inte. Men det är, det är, något, det är något jag kommer ihåg den bildmässigt, alla kroppar glänser, båten yep. glänser, fisken glänser. Det är jag balanser. är övertygad om att det är medvetet, jag tänkte också på det. Det är till och med som känns som att kräket glänser. Alltså det är någonting... Väldigt ja, hon som kräks först, hon, krä... hon första kvinnan som kräks i vart fall. Hon kräks i ett kampanj och det blir som liksom en stråle av guld på det. Ja, ja. Det är ju så. Och jag är helt, helt övertygad om att det här är sådana detaljer gillar han att och liksom leka med. Eh, Ruben. Så att, eh, jag tror inte han är så, så super allvarlig i sin... Alltså, han har säkerligen starka åsikter om saker, men han, är, han gör det ju med humor. Jag menar, och då blir det ju aldrig... Det känns ju aldrig så tungt i alla fall men ja, man kan säga så mycket, jag är faktiskt sugen på att se mer av han även om jag ja. inte... Fast jag menar, ja, det var en helt okej film och hans bildspråk är ändå intressant. Eller, vad är det nu det? Ja. Hans stil så att säga är... Det lockar mig på något vis. Ja, han har jag ju en... Inte gränsande. Hans mest hyllade film är väl den... Den som kom 2014, Turist, alltså Force majeure eller vad det heter på amerikanska. För de kan ju inte... Är den, är den lite som den vi såg för Vad heter det? Vi åker i och så blir det vet Nej, det är det inte. Det är det Utan Turist är väl någonting om att en familj på någon sån här Ski Resort. Han älskar att befinna sig på Ski Resort. För han är själv en, tydligen en skidåksdåre. Ja, äh, okay. äh, det är någonting där, jag, är inte det, jag kommer inte ihåg vad som händer. Men det blir dålig och obekväm stämning där också tror jag. Med att det blir någon sån här otrohetsgrej. Mm. Alltså, ja, äh, jag, jag, jag har på känn att det är det han älskar att göra. Sätta oss i jobbiga situationer där folk mår dåligt lite grann. Ja, men... <laughs> I, I sådana fall, för att apropå dåligt, han verkar tycka om eh, säga baserat på en film. Isolation också, för jag menar, ja. det går inte att fly från en båt, det går inte att fly från en, vad heter det? Mm. Det, och det går inte att fly från det rika livet med sin eh, bortskämda flickvän heller. Nej, Men, nej precis. Jag alltså, ser absolut ett tema där är att man, han, folk är liksom begränsade så får de Ja. Jag blir glad i, i vissa detaljer där, som till exempel att det var dåligt när de blev oväns med varandra, för det blir de ju där angående nota i första scenen, pojkvännen och flickvännen. Så, ja. så ändå, trots allt tjafs, så liksom repareras det och så är det lugnt igen. Och det är ju så verkligheten funkar. Du vet, hade det här varit en mer klassisk Hollywoodfilm så hade det varit mm. så, ja nej då, så, och sen gjorde de slut. typ du vet. Det här hade mm. varit mycket mer så som det ska följa boken, punkt, punkt, punkt. Men alltså människor följer ju inte boken till punkt, utan vi är ju och omständliga och hittar på vad vi gör i livet. Och den här är mycket tydligare på den punkten. Och jag gillar den detaljen riktigt mycket. Alltså att, shit, folk... Jag gillar en liten ja. detalj som jag tyckte var kul. Jag ska inte men när den ryska skitmagnatens fru hittar stöd så uppför sig väldigt mänskligt också. Ja. På ett mycket obehagligtvis, kan man säga. Ja. Ja, exakt. Jo, men du har rätt, är, alla är människor på något vis. Alla är människor med väldigt jobbiga och bra äh, mänskliga äh, saker som syns liksom. Äh, ja, jag... det hade ju lätt kunnat bli en feelgood-film om man hade tvekat ja. handlingen lite faktiskt. Är, feel -good film äh, eller äh, övertydlig på ett tråkigt sätt eller, eller äh, ett sorgligt drama eller vad fan, jag vet inte vad det hade blivit. Alltså. Men nu väljer han att göra det, som jag upplevde, en väldigt jobbig stämning i en komedi. Eh, satir, alltså. Den sortens komedi. Mm. Eh, vilket är för mig helt nytt. Jag har aldrig, jag har satir, alltså Roy Andersson har jag redan nämnt. Han gör ju, han gör ju politiska satirer. Eh, väldigt stilistiska. Jag tänker någon gång ska vi nog se en Roy Andersson-film. För det, det om du inte har gjort det, det så... har gjort. Det... det har du gjort ja. Jag har sett från andra våningen på bio till och med. Till och med det? Sådär, sådär. ja. Jävla, så Det var ja. det. Nu kommer jag inte ihåg så mycket, men jag kommer ihåg att jag tyckte om den. Ja, Nej, jag gillar hans mycket, <laughs> också hans ska jag jättemycket. Men han har ju en helt annan sätt att fram... Det finns ju humor där och det bisarra och och så vidare. Men hans filmer är ju extremt mycket mer stilistiska. Alltså de är ju inte... Alltså det är ju inte... Det ser ju inte verkligt ut, utan, och det ska inte se verkligt ut, utan det är ju sådana här oftast lite dröm, drömlika platser, drömlika hus, drömlika scener med konstiga familjegrejer. Och, mm. alltså, och du känner ju igen allt, men du kan ju det också identifiera att allting är lite, okej, okay, det, det här är lite mer stilistiskt, drömskt och, och så. Eh, han, och det är ju kul på sitt sätt, men jag gillar, att, jag gillar det här lite mer socialrealistiska varianten på nästan samma sak som Ruben kör med. Ja, han sparkar ju in alla influencers dörrar, så att säga. Med. Ja. För det är det de är. Hon är en influ influencer som får gratis på kryssningarna. Just det. Jag känner själv att hon är en manipulativ bitch och så vidare. <laughs> ja, ja, hon säger det, U Ja, just det. Ja. ja, nej, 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 alltså. Ja. Åh, oh, gud ja. ja. nej, den är... Och så just den här sköna nyansen att hur du är som person är inte samma sak som hur du är och vad, du, vad ditt arv är till mänskligheten. Det här gamla paret som är så söta och gulliga. Som, mm. som tillverkar handgranater. Bara en sån jävla grej. Hans... Ja, gubben beklagade sig vid tillfället att eh, när landminen blev förbjudna så var det ett jävla förlust. Men vi, vi tog oss igenom det med kärlek. Ja, ja. de är ett sött litet, de är ett jättegulligt litet pensionärspar. Liksom som sådär. Ja. Och jag, jag, jag älskar sådana detaljer. Att man inte bara gör, man inte gör svin till övertydliga svin. För det kan ju bli så fruktansvärt jäkla bara, liksom. utan... Men skulle du säga att... Jag skulle ja. nog säga att vi rekommenderar den i filmen. Ja, utan att alltså... jag frågar dig. Ja, ja. Alltså jag håller jag med. Alltså, jag har lite svårt att bestämma mig vad jag ska tycka för den. För att jag, jag blev väldigt på innerligt besvärad av den här besvärliga stämningen. Men samtidigt tycker jag, när jag funderar på den en stund, så tycker att det är ganska coolt att jag blev så besvärad. För att då har du, alltså, du har haft en reaktion på mig. Ja, vad är det man säger? Konst ska inte vara vacker, den ska kännas. Ja, och, det, och det, den här, efter när jag lugnade ner mig efter... Den här krypiga, jobbiga känslan som... som så äh, Det är en ganska cool film faktiskt. Det är den. No. Uh, den, den, den. Har den något minus på min sida så är det väl att jag tycker väl att... Alltså den är... Vad handlar den om egentligen? Alltså den är ju inte jätte... Kanske. Ja, men det handlar väl om just det, att om en känga till uh, ideologier ideologi i största allmänhet, ja. men ja. kanske i synnerhet kapitalismen. Ja, alltså precis, att den uh, förenklar inte saker och ting, för det blir bara fånigt liksom också. Mm. Uh, du, dessa citattävlingarna tyckte jag var så jävla klockrena, så att, uh, mm. Ja, nej. Nej, nej, det en, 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 vi, re vi rekommenderar den, så kan vi säga som betyg. Jag ger den åtminstone fyra av fem bläckfiskar. Kanske. Ja, ja, du, du sätter, jag, jag ligger någonstans, fyra minus kanske? Sådär. Ja, ja. Jag, jag, jag tror inte jag ser om den faktiskt. Det skulle vara... Nej, med. alltså det, det ja. finns ju inget att ser om. Det har man ju liksom sett. Ja. Det, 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 jag har det svårt att tänka mig att jag skulle kunna hitta några extra subtiliteter och uh, dyrka ting. Nej, nej precis. Nej, jag, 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 inte... jag tror att jag kommer inte uppleva den på samma sätt heller när jag ser om den. Och därmed så vet jag inte varför jag skulle, du vet, vilja se om den. Uh, jag tror nej, att... Kan. Ja. När man kanske upptäcker någon detalj som liksom det där med jo, en, ja. så, som bok. Men jag tror inte att det är liksom inget, jag tycker det är inte så, vark, det är inte så rikt bildspråk. Det är ingenting som, liksom, man ser inte en tapestri, en, en målning av 17 000 skruvmejsel och en betyder döden liksom. Utan det är, bara, det är ganska straight forward. Ja, ja, alltså. Och gagsen är inte så roliga så att man vill... Åh, oh, jag vill se den igen för jag vill skratta en massa. Alltså det känns ju inte riktigt heller så. Ja, det är, det är. Eller så är det så att man ser den och upptäcker en massa till coola detaljer när man nu har sett den första. Mm. Och det är ja, ja. Jag vet inte. Nej. Nej, jag ser hellre en annan film av Ruben Östlund då. Det tror jag faktiskt jag kommer att göra. Det kanske kommer här på... Vår det kanske vi gör. Vi kanske gör en framtida jämförelse med antingen Turist eller The Square. The Square ser härligt bizarr ut, så den är jag lite sugen på omslaget, någon man som står och flexar med muskler. Alltså den ser jättebisarr ut. Jag är lite sugen okay. på av det bizarra mm. känslan. Turist känns mer som att den är jobbig på så här sättet som den här var jobbig. Det är jobbiga sociala situationer där folk bara... Åh. Mm. Ja, nej jag vet inte. <laughs> ja, nej, vi, vi får se. Vi har många filmer ja. att avverka i framtiden. Så att, ja, men nästa vecka blir det ja, blir det <laughs> Vet jag inte vad det blir faktiskt, men det blir någonting annat. Det blir någonting annat. Någonting textbaserat kanske. kanske. Det känns, så, va? Det kanske känns en, så. Kanske en klassiker. Ja, vad tror du? Kanske en klassiker, ja. ja det hade varit trevligt. Ja. Ja, jag är kanske sugen på en klassiker. Robinson Crusoe eller jag. Oj. oj. Tema. Temat Robinson Crusoe. <laughs> jag tänker att vi fortsätter från eh, Robinson Crusoe. Du menar... Att eh, precis, just det. Och, och, just det. Jag, jag fattar precis vad du menar. Ja. Eh, vad finns det egentligen för böcker på det temat och verk? Det finns Robinson Crusoe, det finns Flugornas Herre, det finns... Du är ju skattkammare, men det är inte riktigt samma ja. sak. Det är, det, är... det är lite grann ändå åt det hållet. Alltså det finns en touch av en ö och... Ja, precis. Ja. Inte riktigt samma sak, men... Nej. Men det är pirater, så det <laughs> bara det. Temat är väldigt brett om man vill. Man kan få temat här och inkludera även Marx, Das Kapital och sådana saker. Om man vill. The Beach-filmen med DiCaprio är väl också baserad på en bok här för mig? Ja, men det är väl ingen... Är väl ingen finns väl inget inslag av... Är det, handlar det om någonting om att de övergivna Nej, det tror jag inte det Utan det är väl ett par som är där nere i... Ja, okay, okay. Jag okay. tror det inte... Nej, det tror jag inte det. Jag har sett det, men det var typ 25 år sedan när den kom, jag kommer inte ihåg. Herregud, nu känner jag mig gammal. Ja, känns som att det vi, är gamla. vi är gamla. Nej, du, nu håller du din lugnaktiga mun tyst. Okay. Ja. <laughs> jag menar, herregud, alltså det är, början av 00-talet, är ju 4 år sedan. Alltså, oh, you know. det är ju mm. så. Och för mig är det fortfarande, du vet, 00 talet är lite nutid, men nej, så är det inte. Vi har, vi har blivit åldrats och inte hängt med. Oh. Nej, det, man, man vaknar en dag och är nästan 50, det är fascinerande. Ja, Vi borde prata om det någon gång, det här med medelålder. Medelålder, medelålder och eh, åsikter och preferenser och böcker och filmer och allting, ja. Ja, det känns som en, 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 en avknoppning som, ett, ett som skulle kunna bli intressant. Ja, faktiskt. Med, medelåldern och... Eh, oh men. Och män, om än Detta Detta charmiga ämne. <laughs> ja, ja. Det är det byxorna på samtliga lyssnare. Med. Ja, när de hör detta, verkligen. Nu ska män prata om män. Nu blir det, nu blir det spännande. Ja, det har nästan ja. aldrig gjorts. Ja, nej. Nej, precis. Men ja, vi, vi får väl se vad det blir, var vi tar vägen. Ja. Yes. Men vi tackar för oss för denna gången då. Och vi. även om inte vi höll med varandra helt angående filmens <laughs> upplevelser, så är det ju upplevelser trots allt. Och det är ju det jag vill komma fram till att... Alltså, om du skrattar åt en scen så har det väl varit roligt helt enkelt för dig. Och om jag bor i en scen så har det varit jobbigt för mig. <laughs> alltså... det kan vi, så mycket kan vi filosofiskt komma överens. Ja. Sen, sen kan man ju då fundera på, menade regissören detta eller inte? Eller är det någonting annat? Jag har inte undersökt vad Ruben Östlund själv säger angående min tes att det finns ett obekvämt, obekvämt salt över alltihopa kring det sociala. Men jag skulle faktiskt vilja fråga honom vid tillfället för inte, Det verkar inte vara som någonting... Ja? Vi kan ju mejla Richard Chamberlain, han brukar ju följa ja. på. Ja! Han är ju väldigt insatt i film av naturliga anledningar. Och en, jag, tror han, jag tror han känner äh, Östlund också. Äh, ja, ja. Alltså alla känner alla känner, alla känner Chamberlain och Ch Chamberlain känner alla. Så det är, rimligen, så. är det ju så. Eh, plus ja. att han är en mästare på det här med den sociala diskursen, som det heter. Så. Ja, han lär ju ha en PhD i sociologi, om jag fel, från ja. Kalifornien. ser är det så att, eh. Ja. Ja, vi, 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 vi mejlar, vi mejlar Richard. Richard Chamberlain och frågar. Eh, yes. Var det dålig stämning i filmen eller inte? Var det medvetet skapat i sådana fall? Ja, alltså, det, det, är en det är viktigare att fråga. Eh, och så får vi svaret till nästa vecka kanske. Yes. Ja, men då tackar vi ja. för oss. Det gör vi. Ja, adjö. Ja, adjö.